31-37 eller 41-41-32. Då räcker hon en 4 multiplicerar med x. Så är det 4 multiplicerar med x är lika med 22. Med vilket? Om vi dividerar det med 4. Dividerar med 4. Jag löser det bara då. Så är vi x när fritt. Så är vi 20. 20 är det 5. Och det är 2 kvar. Då har vi 25,5 ska det vara. X är 5,5. Så om vi svarar på de frågorna. Med vilket tal ska du dividera båda leden för att få x fritt? Det ska vara med 4. B. Vilken lösning har ekvationen? Det är x är lika med 5,5.